Jag har öppnat en svensk restaurang här i Thailand. Thailands mat är ju populärt i Sverige. Men kan jag göra svensk mat populärt här i Thailand? Det här är världens saltaste lakris. Och den heter Svensk Jävlar. Så det här är världens saltaste lakris. Man är en kanon kändisort i Sweden här. Hemma. Nitti kommer hjälpa mig att översätta så vi får folks ärliga åsikter. Varsågod. Kör hela munnen. Hemma. Hemma. Jättesalt sa han. Det är lite sött i... Är det sött i det? Ja, lite sött och salt, men mest salt. Okej, var det gott? Hallå, är mig här? Det var gott, det var gott! Min restaurang öppnar snart så du bara komma förbi. Vi ska bara verifiera, jag har aldrig provat den här. Ska jag äta hela? Ja, vi kör hela. Oh, 1, 2, 3. Oh my god! Hur klarade han? Oh my god! Men den var god! Det var jättegod ju. Jag ska göra reklam för min restaurang som öppnar alldeles strax med lakriset som mitt vapen. Han vågar inte. Han vågar inte. Säg att det är godis. Det är sjukt. Ja, det här var svårare än jag trodde. Så här, ja. Kör. Han var försiktig han är. Kemag, jättesalt. Kör hela in i munnen. Men jag lojna, men var. 0 till 10. 0. Vilken rysning. Vad långt. För att förstå hur unikt svensk mat är så måste vi testa thailändsk mat för att se skillnaden lite, tänker jag. Så du har en plan för mig, vad är planen? Ja, så då har du delat ut dina lagrisar till thailändare här. Mm. Så här ska du få testa på vårt snacks. Oh, shit. Ska jag äta det här då? Ja, exakt. Du måste testa på det. Wow. Oh jävlar, kolla de där då. De är enorma. Har du ätit? Nej, inte den. Inte den. Inte den. Inte just den. Men du har ätit det här. De här har jag smakat. Okej, jag måste... Jag är öppen. Awa ni kap. Oj, hon la på någon glasyr. Och någon socker. Eller något snacks. Vad tror du om det här? Är det gott? Det tror jag inte. Jag har aldrig smakat. Jag kör nu, okej. Rezdar testar. Det finns en anledning till att de rimmar. Okej. Nej, tack. Nej, tack. Det är bra. Jag vill spotta ut den. Du äter huvudet. Ska man äta huvudet? Nej, men du ska äta hela. Det smakar som lakris. Lakris? Salt. Salt och bäst. Det går inte att svälja för det är så torrt och så knaprigt. Mums! Jag ska... Alltså, den här var brutal. Är det här vanligt i Thailand? Nej, det är inte vanligt. Det finns någon som gör det, såklart. Jag kommer inte klara av att äta mer. Det här var för brutalt. Tänk dig som att knapra på chips, fast att du tänker att de där chipsen är gjorda av insektsarmar och ben. Nu när jag spridit ordet om min restaurang så tänker jag att det är dags att öppna dörrarna. Jag tänker att vi börjar lite lätt. Vi börjar med Kalles kaviar och knäckebröd. Det är något som är väldigt unikt för Sverige som vi redan vet. Men vi vet inte hur olika delar av världen med deras olika smaklökar, vad de tycker om det. Här har vi knäckebröd klassiker till frukostbordet. Kalles kaviar. Hur lik är inte jag den här killen? Jag är ju ambassadör, Kalles kaviar ambassadör nu. Svensk frukost, vem vill prova? Är det någon som vill smaka svensk frukost? Ja, vi får lite blandade publik här. Vi kör alltså, vi tar emot vem som helst från hela världen. Vi frågar vart de kommer ifrån. Och sen så får vi se vad de tycker och tänker. Free test, Swedish. Svensk klassisk frukost. Nu kör de en smakprov, vi får se reaktionerna. Hallå, är mig. Wow. Vi har fått 2 tummar upp.
Det var jättegott. Ja, det var jättegott. Intressant. Jättegott. Tack. Du sa man tack på thailändska. Khao phun khap. Khao phun khap. Bala chai med loj mig. Ja, jag kommer med. Han tycker det är gott. Han tycker det är gott. För att ta reda på om jag ska vara kvar i slutet av dagen så ska jag låta dem rösta lite halvt anonymt här. En röd lapp betyder att jag måste försvinna. Min mat var inte bra. En grön lapp betyder att du ska självklart stanna kvar och fortsätta servera den svenska maten här i Thailand. Ja. Jag är imponerad. Jag är imponerad. Halloj, han tycker det är gott. Wow. Det var intressant. Nice. Kalles kaviar har fått en riktig kös, en riktig popularitet. Han gillade den inte. Kavian är helt slut, det här gick åt. Det här var en riktig höjdare. Jag tror inte jag fick ett enda, möjligtvis en som tyckte det var dåligt. Här har vi en till som smakar mycket försiktigt. Här har vi Sveriges mest köpta bil. Det här är min sambos favorit. Ja. Hallå mig. Oj. Här har vi starka reaktioner. Hemma. Oj. Hon tycker inte om den. Hallå mig. Hallå Ila. Spottar han ut den? Låt kärpen in. Du gillade den? Aj, wow. Jag frågade om han vill ha med hemma. Nej. Vad betyder det? Det här är en av mina favoritgodisar på julafton. Den kommer alltid in i rätt tillfälle, rätt timing när man har längtat. Ja. Thailändarna brukar vara blyga hittills, men här har vi en som är riktigt taggad. Ja. Den var god. Okej, bara. Jag känner mig som en riktig turist. Det är jättenice här. Folk bara flyger av alltså. Thailand är känt för sina marknader. Och här kan man hitta all möjlig mat. Så jag ska se om det finns något jag fastnar för. Det här är 40 baht, ungefär 12 kronor. Det är en färdig matlåda liksom. Det är jättebilligt. Det här är det Thailands godis där? Ja, det är det. Men det här heter lok chop, så det är gjort av röda bönor. Okej, okay, lok chop. Ja, exakt. Ganska sött faktiskt. Jag tror jag vill ta en sån här. Det ser jättegott ut. Det är jättefärgglatt. Och det här, brukar du äta det här? Nej, det gör jag inte. Det gör inte det? Nej, det gör inte det. Jag gillar inte så här. Du gillar inte det? Ska vi ta en... Vi kan smaka. Ja. Det var länge sedan. Jag tror jag tar en sån här. Då. Ja. Det ser ut som någon sån där stark chili. Ja, exakt. Men jag tror inte det är stark. Mm. Vad tycker du? Alltså det här är, ja, men det är som du säger, det smakar ärtor typ. Det är en böna som man har gjort till godis. Så den har den här krämiga smaken av ärtor. Men på något sätt så har de gjort det gott. Mm, exakt. Det var inte jättegott. Vi är nu på ett riktigt lokalt ställe i marknaden. Det finns inte en enda turist i syne. Så här, hon är ju värsta bossen här. Då. Hon är ägare, 100%. Hon är ägare, ja. I princip alla vet vad en pad thai är. Det är en superpopulär rätt här i Sverige och det är Thailands nationalrätt. Så jag ska testa hur smakar det här i Thailand. Här. Okej, hur äter man så då? Ja, kör på. Mm. Det var mycket smaker alltså. Det... Är det så? Ja, jättestarka smaker. Starka? Nej, den är inte stark men den liksom sprängs i munnen. Det här var supergott, smakrikt och jättemättande faktiskt. Det är sött, man känner räkorna. Mm. Är det bättre med lime? Mm. Nu blev det perfekt. Wow. Nu är frågan om jag kan göra den svenska nationalrätten lika populär här i Thailand. Och jag pratar såklart om köttbullar och potatismos med lingonsylt. Oh wow, so many people. Wow, I'm so excited to see so many people. Det viktigaste, 100% lingon osötade. Köttbullar är kött, potatis är potatis, men lingon, det är det som förändrar allting. Nu ska jag se om jag kan uppnå det här. Jag hörde den svenska nationalsången när jag gjorde det där. Vem är sugen? Okej. Okay. Kimkap. Wow. Very good. Very good. Thank you very much. Thank you. Ska vi se vad hon tycker? Det är lite konstigt, men det är jättegott. Okej, okay, wow. Vad kul att höra. Okej.
Very nice. De här kommer från Hongkong. Det betyder att det är en liten annan del av världen. It's much more better than IKEA. Oh. Yeah, but here is nothing like the machine stuff, but yeah. It's much better. You like this? Ah, yeah. Oh, amazing. I'm glad to hear. Alltså det skar i mitt hjärta att se honom spotta ut maten. En sak som det definitivt finns en risk för att man spottar ut är sill. Finns nästan inte här i Thailand. De har ett ord för det, men fisken finns inte här. Varsågoda. Varsågod, senapssill med potatis på beställning. Med potatis. Det är lite varmt. Jättebra! Wow, vi fick den där. Vi tog hem den. Känner du dig som hemma? Ja, jättebra. Och vill ni att jag drar härifrån så är det en röd lapp. Och det här skickas sen till borgmästaren. Okej, okay, jag har tre stycken som vill testa. Nu ska jag försöka komma ikapp här. Det är faktiskt, nu kommer jag ha mycket mer respekt för restaurangägare. Det tar mycket längre tid än vad man tror. Varsågod. Vi får se om jag lyckats här. Han tuggar, han rör om den i munnen. Sur smakade han. Sur smakade han. Salt. Såg hans min där. Lite tveksamt. Hon tvingar honom att testa på allting. How about me? Really good. Oh, you liked it. Hallå, mig. Åh, de tycker det är gott. Det är gott. Vi har fått en enorm liksom, publik här bakom som lockades av just sillen. När man tar varenda sked i skålen, då vet man att det är bra, det är bra. Nej, jag skulle ljuga om jag sa att alla tyckte om det. Hon tycker det är lite rå, lite så här... Lite konstigt. Lite konstigt. Han kör bara fisken till slut. Reaktionen avslöjar mycket. Nice. You can be honest, totally honest. Salty, yeah. You liked it? Yeah. Nice. Vi får ungefär reaktionen, vi ser vad hon tycker. Lite fundersamt. It's like a McMetro, right? Yes, similar, similar. Hon äter inte fisk. Oh. Sorry. Ah, it's not good? Okay, okay. This one is really good. You liked it? Mm-hmm. Time's up, 10 out of 10. You liked it? Precis som sill är ovanligt i Thailand så har Thailand en rätt som är ovanlig i Sverige. Så bakom mig så är det en jättestor folksamling till nästa maträtt. Varför är det så många som väntar där? Det är ett populärt grillad blackfish där. Okay. Som är ganska stark. All right. Wow, wow, wow. Kolla där borta. Ett berg av havsmat. Om det är så många som vill ta sig hit trots folksamlingen, då betyder det att det är bra grejer. Framför mig så har de personalen som delar ut liksom menyn bara rätt på gatan. Sen får man ställa sig åt sidan. När man väl kommit fram så får man en lapp. Och lappen levererar man sen till köket där borta. Okej, okay, wow. Yeah, jag ser bara chili överallt. Det är blackfish och seafood. Jag försöker läsa av på ditt ansikte. Man. Jag tror det kommer vara jättestarkt för det behöver vatten. Ska jag köra? Ja, köra på. Bläckfisksallad, nu kör vi. Det doftar jättegott, det doftar grillat. Åh, oh, jag är så jävla taggad. Mm, mm. Det här var jättegott. Jättegott, är det starkt? Det var starkt, mm-hmm. Väldigt starkt. Det gör jätteont i munnen. Men inte för starkt. Jag ser din. Du börjar gråta. Men det var typ en härlig upplevelse. Alltså nu förstår jag varför det är så populärt. Mm. För det är jävligt gott. Om jag ska beskriva vad som händer i munnen. Det är föreställ dig två sumobrottare som slåss där inne. Åh, men det var underbart. Jag ger den här 5 av 5. Wow. Den här var god. Blodpudding är ju någonting som är helt sjukt. Jag ska försöka servera det till thailändarna. Men först ska de servera någonting som kanske är lika sjukt för mig i Sverige. Det här ska jag alltså äta helt rått. Oj, jävlar! Okej, hur gör jag nu? Okej, du ska bita själva huvudet först. Sen stoppar du in i hela munnen. Ska jag ta bita av huvudet? Bort är det?
Den är slimy, alltså det går knappt att hålla i den. Och den har tagits fast. Okej, wow. Wow, jag måste säga att jag är helt förvånad. Det här var helt otroligt. Det var riktigt gott. Smakerna bara sprängdes i munnen. Hetta. Konsistensen var inte alls dålig. Det var lite knaprigt ibland. Men resten av processen var bara att tugga. Inte en enda gång under processen kände jag att den här smaken gillade inte. Det var bara den här tanken att vad är det jag äter? Och jag vill bara inflika nu att det kan se helt absurd ut det jag gör för en svensk publik. Och det är det ju för att man aldrig sett det. Men här är det ju en del av kulturen. Och det är därför jag försöker att inte vara dömande. Jag vet inte om jag skulle kunna uppmana andra till att göra det, men det här är en del av deras kultur. Det känns lite i magen, jag vet inte om den fastnar i halsen. Blodpudding. Jag kan inte komma ihåg en enda gång när det serverades i skolan att någon såg fram emot det. Alltså den är inte så jättetilltalande rent estetiskt. Are you interested in pig blood? You wanna try pig blood? Come here, it's good, I swear. De sprang iväg när jag sa vad det var. Bokstavligt talat bara, nej tack, hej då. It's pig blood. Jag trodde det var choklad. Det här är inte choklad. Wow, blodpudding luktar väldigt gott. Jag tror det är dags att servera blodpudding. Let me treat you for some of this. If you ask me, you might not try it. So it's better if you don't ask what it is. Okay, let's try it. You want to try it? Okay, good. I like your adventurousness. That is good. Pig blood, right? Pig blood, yeah! Yeah. I think I got a round of applause. Yeah, I have a good time. Yes! Yeah. Oh. How long do you have something like a pig pass? Ah, that's cool. Jag kommer ut och serverar dem. Kom. Vad tycker du då? Hon försöker lura henne. Jag har aldrig sett en sån här reaktion. Alltså, det är så mycket som händer på samma gång. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Det är kunder. Jag vill göra videon samtidigt. Men jag skulle aldrig tänka mig att jag skulle stå här och försöka. Och i slutet av dagen så är det så här, det var lättare än jag trodde. Visst, jag åkte på massa utmaningar och jag gör inte jättebra grejer. Ibland tabbar jag mig, men jag har lärt mig så jäkla mycket. Efter att ha räknat alla röster så fick jag hela 84% som ville att den svenska maten skulle få stanna kvar. Så jag känner att samtidigt som det har varit utmanande så har det varit riktigt, alltså riktigt kul. Wow, jag har haft leende, alltså mitt ansikte spricker snart. Hallå, välkomna!